Kastellradio presenterar Eros och Psyke av Freja, Thea, Emil och Jakob. Eros var den grekiska kärleksguden och son till Afrodite. Här har Eros växt upp till en skön yngling. Beväpnad med båge och ett koger fyllt med pilar hade han förmåga att föra kärleken till både gudar och dödliga. Var och en som bara fick sin hud rispad av hans pil blev omedelbart häftigt förälskad i den första personen hen mötte. Säg mig Eros, börjar jag bli gammal? Är min hud skrynklig? Börjar mitt hår få stänk av grått? Är min rygg böjd som en gammal tant? Nej, ingen är vackrare än du. Ingen kommer heller att bry dig. Varför frågar du? Jag var nog ganska säker på vad du skulle svara. Men tydligen så ska en dödig flicka, Psyke, inte ha samma uppfattning om det. Jag har från en säker källa hört att hon ska göra anspråket på att vara en mycket större skönhet. Jag! Hon måste lära sig en läxa. Afrodite bad Eros att ta sin båge och gå till Psyke. Sikta ordentligt så att du träffar henne rakt i hennes hjärta. Se sedan till att något rysligt fult står framför henne när hon öppnar ögonen. Eros försökte övertala Afrodite att ändra sig, men till sist måste han acceptera det hela. När han försiktigt närmade sig Psyke som låg och sov bland blommorna på en solbelyst äng. Han blev så distraherad av hennes skönhet att han snubblade på en sten och föll ner vid hennes sida. En av hans pilar trängde in i hans ben och innan han begrep vad som skett var han hopplöst förälskad i Psyke. Aj, fy bövelen! Eros visste nu att han måste vara försiktig. Under inga omständigheter fick Afrodite få kännedom om hans kärlek för Psyke. Eros ville inte att Psyke skulle få reda på vem som förälskat sig i henne. Nu bar Eros en sovande Psyke hem till sig. När mörkret föll besökte han henne, men utan att tända någon lampa. Vår kärlek ska bli större än någon annan som funnits på jorden. Vi ska tillsammans nå en lycka som vi aldrig ens kan drömma om. Men vem är du som talar till mig? Är det Tom? Det får du inte fråga mig om. När ugglorna kommer på sin tysta flykt under nattens skyar varje kväll kommer jag vara hos dig. Men du får aldrig se mig eller ta reda på mitt namn. Du måste lita på mig. Så kom det sig att Eros och Psyke älskade varandra. Och varje morgon var han försvunnen innan solen hunnit stiga upp i öster. Tiden gick och Psykes syster kom på besök. Men nog måste du ha tittat lite. Var det någon enstaka gång? Om det gällde mig så skulle jag aldrig kunna stå ut med att inte veta vem han är. Jag förstår väl att han kan vara ett rysligt odjur med sju huvuden. Och med horn som är inget av ormar istället för hår. Eller en man som redan har fem hustror. Med 50 barn. 10 med var och en av dem. Psyke kunde inte glömma vad systrarna sagt. Hon kände i sitt hjärta att det inte kunde vara sant. Hon hade många gånger önskat att få se den varelsen som kom till henne i mörkret. En enda blick, bara en liten skymt, kunde det vara så fel. Före gryningen, medan Eros fortfarande sov, hämtade hon lampan, tände den och smög tyst tillbaka. Av lampans svaga sken fick hon se den sovande guden. När Psyke skulle blåsa ut lampan spillde hon en droppe olja på Eros arm. Han slog upp ögonen och såg Psyke böjd över honom. Han reste sig upp från sängen och lämnade rummet alldeles tyst. I flera månader strövade Psyke omkring och letade efter sin älskade Eros. Men hon förstod att hennes älskare aldrig skulle komma tillbaka. Hon var så förtvivlad att hon gick till Afrodite och bad om hennes hjälp. Du som är kärlekens gudinna måste förstå hur jag lider. Jag har förlorat den enda jag älskar och det var endast för att jag var så nyfiken. Snälla, hjälp mig! Den man du älskar är min son Eros! Varför skulle en gud älska en dåraktig flicka? Kanske kan han komma tillbaka till dig. Men då måste du göra precis som jag säger. Psyke anade inte att gudinnan hade tänkt ut något hon aldrig skulle kunna uppfylla. Afrodite tog med sig Psyke till ett magasin fyllt av säd, råg, havre och korn. Du ska sortera de olika sädeslagen och göra 3 olika högar. När du är klar med det ska du komma tillbaka till mig. Absolut, det fixar jag. En dag senare. Jag kommer aldrig bli klar. Jag kommer aldrig klara den här uppgiften. Inte ens om jag levde i 1000 år.
Nu fick Psyke syn på någonting. Tvärs över golvet kom en ström av myror. De gick fram till säden och delade in sig i tre kolonner och började dela upp kornen. När natten kom var myrorna färdiga och det drog sig bort. Nu ska Afrodite minsann få se hur duktig jag har varit. Afrodite blev förstås förvånad, men anade ingenting om myrorna. Oj, okej, bra jobbat! Är du redo på din nästa uppgift? Självfallet är jag det. Berätta bara för mig vad det är. Den andra uppgiften var inte mindre skrämmande. Afrodite befallde Psyke att gå ner i underjorden och hämta ett skrin som skulle ge henne skönhet. Psyke, som inte hade någon aning om vart underjorden låg, hade turen att träffa på Orpheus. Orpheus gav henne informationen för att ta sig till underjorden. Vilket sammanträffande att du träffade på honom just nu. Nu ska jag allt hitta detta skrin. När de kom ner till underjorden med sitt budskap från Afrodite släpptes hon in av Charon och hunden Kerbios. De uppmanade henne att söka upp underjordens drottning Persefone. Psyke berättade varför hon kommit dit och fick då genast skrinet av Persefone. Men vad skrinet innehåller får bara hon se. Skrinet får inte öppnas av någon annan. Självfallet. Men frestelsen att öppna skrinet växte hos Psyke. Hon glömde helt bort hur hennes nyfikenhet redan en gång hade förstört hennes liv med Eros. Jag måste veta vad som gömmer sig i skrinet. En enda liten blick, bara en skymt, kunde väl inte vara så fel? Eller? Hon tänkte bara på den kraft som skrinet skulle ge henne. Hon skulle kanske rent av kunna återfå Eros kärlek. Så fort hon kom upp i dagsljuset öppnade hon skrinet. Men istället för skönhet innehöll skrinet evig sömn. Psykes ögon blev tyngre och tyngre. Hon låste ner i gräset, blundade och somnade in. Det här var Kastellradion Eros och Psyke av Emil, Thea, Freja och Jakob. Skådespelat av Emil och Freja. Tack för oss!